Lyssna på det här smset. Okej. Okay. Hon är intresserad, det kan jag säga. Lyssna. Hej Peter. Ops. Flörtgubbe. Yeah. Tråkigt att du var tvungen att gå. Känns som om festen dog lite när du gick. Alltså, om inte hon vill ligga, så säg. Fan, vad bra. Vill ni träffas på fredag då, eller? Men, är du galen? Alltså, jag fick ju smset nu. Jag kommer ju svara henne imorgon. Alltså, annars kommer hon ju tro att jag är desperat. Och det ser inte bra ut alls. Nej, man ska låta tjejerna tro att man inte vill ha dem. Ja, du vet det. Då kommer hon jaga. Grymt. Du är fan grym, alltså. Jag vet. Alltid. Så trött alltså. Jag har inte sovit ett skit. Vinternojan igen. Nu igen? Mm. Jag har den varje år, det känner du till. Jag blir lite orolig, jag är 23 år snart och tomten tycker väl att jag är för gammal. Men, Jimmy, lägg ner. Alltså, tomten finns inte. Jag har sagt det till dig, jag vet inte hur många år nu. Men lägg av, han du, finns inte. Du tror inte på tomten. Jag vet att tomten finns. Han har kommit med klappar till mig varje år. Och hela året har jag skött mig. Jag har hållit mig på banan. Jag har varit väldigt snäll i år. Men du, skärp dig. Alltså har du inte förstått det? Det är ju din farsa som är tomte. Vad tror du på? Du tror på The Mystery eller... Vad fan heter skiten? The Secret. Ja, The Secret. Det är ett skämt. Du har visualiserat det någon himla. Att du kan tänka och sen så blir det så, eller vadå? Men fan, det är väl en jävla skillnad på The Secret och tomten. Men att tänka positivt, det är väl skitbra. Men visst, visst, absolut. Tro på tomten nu så kommer han säkert dyka upp till dig med en kasse på ryggen. Men du och jag tänker i alla fall tänka positivt på Eva. Så kommer det hända grejer i helgen, vet du. Det tror du.